Striden om SM-guldet fortsätter. AIK och Halmstad jagar Hammarby. Seriefinal i Division 1. Djurgården kan bli klart för Allsvenskan. Toppgolf, topptennis och toppfotboll. Repris på SM-finalen i hockey. Djurgården mot Färjestad. Och följ med hem till en av friidrottens största genom tiderna. I sporten ikväll, 20.00. En bra idé kan ge inkomster, men viktigast är förpackningen. Hur mycket pengar har ni egentligen tjänat på Tetra Pak? Historien om det lilla svenska familjeföretaget. Det var ju ett helvetes massa problem. Som spridit sin produkt i 168 länder och gett bröderna Rausingen plats bland världens rikaste män. Lite svensk nutidshistoria i dokumentären Imperiet Rausing ikväll klockan 7 i TV4. Dokumentär i TV4. The problem in this business is that the thing you never have enough of is money. Om shopping med många nollor. You have to fall in love with it first. Yes, I love it. Yes, I can afford it. Then buy it. Måndag 20.11. Det är något fel med det. Familjen kan man inte få för mycket av. Oj! Mm. Känner du? 3 kronor, onsdag klockan 8 i TV4. Två knasbollar till detektiver bevakar en brottslingsälskarinna. She's undressing. Ett uppdrag farligare än de kunde ana. No, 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 no. Mycket, mycket farligare. You and you headed in my direction, would you? Richard Dreyfuss. Look, your food is burning. Madeleine Stowe. How'd you know my food was burning? Jesus Christ! I en sanslös komeditriller, Spanarna, lördag klockan 9 i TV4. Den där är helt okej. Hej Felicia. Vi älskar. Light and there is Ostrom. Dulux EL med EcoControl. Tänk, du kunde ha köpt 2 madrasser istället för en hästens säng. Nej! Hästens, världens skönaste sängar. We'll be right back.
Ge oss dina förpackningar av papper, metall och plast så kan vi ge dem ett liv till. Tetrapack är något som de flesta av oss använder dagligen. Se den svenska dokumentären om bröderna Rausing vars far skaffade sig en enorm förmögenhet på denna geniala uppfinning. Imperiet Rausing ser ni om ungefär en timme. Carl och Ben är bröderna som inte lär få ihop någon förmögenhet, men ikväll så ska de hjälpa sin pappa på jobbet. Frågan är bara hur mycket han har att göra där egentligen. I Kom loss farsan.